Peggy 3. Jag heter Ivan Lapanje, 23 år gammal från Sverige. Jag vann VM i FIFA 2013 i Las Vegas och jag är också flerfaldig svensk mästare i FIFA. Mitt namn är August Rosenmeier. Jag är 19 år gammal och jag är från Danmark. Och jag är 4 gånger FIFA Danmarksmästare, 4 gånger skandinavisk mästare i FIFA och 2 gånger FIFA världsmästare. Jag är spänd på att spela mot vores naboer från Sverige. En otroligt viktig kamp. Slaget om Skandinavien och ja, jag vill göra mitt bästa för att Danmark de kan trekke sig som sejrsherre. Ja, det känns intressant. Roligt att möta August som jag mött många gånger tidigare. Det kommer bli kul att spela med landslag. Nu och Sverige och Danmark blir väldigt intressant. Ska vinna den här? Jag hoppas såklart på att Sverige vinner, men det blir tufft. Min taktik i den här matchen är lite defensiv. Ja, jag skulle försöka köra så mycket originaluppställning som möjligt. Alltså, min strategi vill helt klart vara att ge bollen till Eriksson och Bentner. För det är våra två stjärnor i offensiven. Så ellers är det egentligen bara att hålla Sveriges målsluger Zlatan Ibrahimovic på fadet. Så tror jag nog att det ska gå bra. Och då är det dags. Det är Danmark som tar avsparken här på Friends Arena. Och Dormas på väg in mot Ibrahimovic. Det är inte långt borta. Här, Sebastian Larsson! Ger oss upp för det svenska laget. Det här är en farlig volley. Vad ska han hitta på den här gången? Det är skott utifrån och det är riktigt farligt också. Eriksen där, ja. Eriksen, en av hans goda avleveringar. Den vill vi se fler av i den här kamp. Josef Poulsen. Ja, Augustinsson kliver ut där. Det är en farlig boll in och det är öppet! There we go! What was that? Fischer. First chance. Det føltes meget godt. Det var mest det, jeg kom for at score minimum et udebanemål. Fordi jeg ved, hvor vigtigt det bliver. Hvor det er sådan, det handler om at score på sine chancer. Chen er ung. Hun får at spille, og det er mye på. Det er Sebastian Larsson. Fina dribblingar. Ibrahimovic finns der inde i midten. Her og Dormas i mål! Utjämnat för Sverige, direkt inledning av andra halvlek, Sebastian Larsson. Ja, det var ett snyggt anfall där jag kommer runt på kanten och gör en fin vändning och Jimmy Durmas i mål. Tänkte jag att det känns bra, det ser bra ut, jag har kontroll på matchen. Jag trodde att det skulle bli en svår kamp där Sverige skorade till 1-1, för att de var tillbaka i kampen. För att de dominerade kampen på det tidspunkt. Innehåll. Aj, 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 det är han som missar igen, Bentner och Fischer. Aj, aj, aj! Victor Fischer again. We no reason to have the ball. We just punish the Swedish players' mistakes. Det var lite segt där, men det är små marginaler där. Men det var tråkigt. Efter mitt andra mål där tänkte jag i alla fall att oavsett vad resultatet blir nu så vill jag ha två utbanemål, vilket är så viktigt. Nu är det Jonsson. Trampa Jonas Jonsson. Trampa ner mot kortlinjen. Ja, det går. Det är så flott. That's a good counter. Eriksson. Efter det tredje mål så var jeg rimelig sikker, fordi at målet også var sent hen i kampen. Og det er danskernes og August 3-1 en kendsgerning. Og jeg siger allerede nu, stort velkommen til København, Sverige. De tre skud og de tre mål, det er effektivitet. Vi besluttede os for at stille os lidt ned og så køre på kontra. Og det virkede ganske godt. Og så handler det om at tage sin chance. Det var et bra afslut. Så han gjorde det rigtig bra. En kamp i parken. Det bliver vældig interessant. Vi har en 3-1-føring nu, men vi ved også, at det kan gå rigtig hurtigt i fodbold, og det bliver en vældig svær match. I næste match så skal jeg forsøge at spille lidt rakere. Fuld fokus og lite på grabberne derude, og da tror jeg, at det løser sig.